Här vilar mjölnarsonen Per-Olof Kåsson Ahl. Han föddes i Mjölby och började sin karriär som framgångsrik reseförsäljare för olika produkter. 1953, 34 år gammal började han sälja kappor till vrakpris i en källarlokal på Omvägen i Kallebäck inte så långt härifrån. På sina resor runt om i landet hade han överallt sett kvinnor med slitna och omoderna kappor. Att köpa en ny var för många en stor investering eftersom priserna var alldeles för höga. Per-Olof idé var att sälja kapporna till mycket lägre priser men med högre omsättning än i den övriga handeln, vilket han också lyckades med. I tidningarna fick Per-Olof snart smeknamnet Kappal och han bytte till samma namn på sin butik. Spårvagnskonduktörerna i Göteborg började ropa ”Byte till linje Kappal och nästa Kappal i högtalarna. Alla skulle ju ändå dit. Konkurrenterna gillade naturligtvis inte hans idéer och de försökte bland annat hindra tillverkare att leverera kläder till Kappahl. Leverantörerna fick frakta kapporna i omärkta kartonger som lastades av nattetid på hemliga skogsvägar. Och Kappahl fick också lov att sprätta bort etiketterna innan kläderna hängdes ut i butikerna. Tio år efter starten fanns 25 Kappahl-butiker runt om i landet. Och när Per Olof K.son dog 1996, 77 år gammal fanns butiker även i bland annat Schweiz, Norge och Finland.